kompisar och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så börjar en liten mini-renovering här hemma. Alltså ni kan ju kanske se, alltså det är så mörkt ute för klockan är... Jag vet inte ens vad klockan är, jag måste kolla. Klockan är 07.04 och jag vaknade för typ 2 timmar sedan och var liksom så här pepp på dagen och verkligen kände bara oh my god, det här är det bästa som har hänt och whatever. Så att jag var och handlat, var det så här och veckohandlat. Allt det jag har hunnit nu här på morgonen. Och nu om typ en halvtimme, då kommer ett par, jag vet inte om det är en person eller flera personer, men som ska börja spackla och greja på väggarna. För vi ska få nya tapeter och det ska målas om och greja. Så att äntligen, alltså allting har bara liksom stått på golvet. Så här, tavlor, det har varit så här, åh gud, jag bara vill få upp allting. Så nu kommer det äntligen att ske. Så det kommer bli en liten minirenovering här. Så att jag tänkte att jag ska vlogga det. Men jag tänkte om ni kanske, det är svårt att se, men här inne... är i alla fall gråa väggar just nu. Allting står i mitten av rummet så att de ska kunna gå runt och tapetsera och så. Här inne är det just nu ljusgråa väggar. Det ska bli helvita väggar för att ja, det känns bara bäst på så sätt att man kan göra så mycket. Vitt gör ju att man kan så här, ta typ vilken färg som helst och liksom inreda med. Så att jag tänker att det får vara basic på väggarna så kan man liksom bygga upp någonting annat. Så att där inne ser det kaos ut. Även hallen ska göras om. Så att det är ingenting kvar i hallen. Här är det bara för att... jag vet inte om ni kan se, men det är massa så här... jättemycket hål i väggarna och grejer. Så att det här ska målas om. Och även köket ska målas om. Vilket behövs. Men jag tänkte att den här vloggen kommer ju säkert bli flera dagar. Som bara liksom så här plöjer förbi. För att jag tänker... jag vill ändå göra att den här vloggen blir... från början till slut. Så att jag vet inte hur länge det här kommer ta. Men jag tänkte att jag börjar nu. Så får ni se liksom. The progress of this renovation. Och jag tror ändå att det kommer bli bra. Det känns som att man slipper hålen i väggarna. Och kan få upp tavlor och speglar. Och allting som man vill ha. Nu ska jag bara liksom sätta mig här. Jag kommer få bo typ i sängen. För att jag menar, de ska ju vara här. Så att... jag tänker bara sätta mig i sängen och så här vänta på att de kommer. Kolla nu vad jag har lagt sådana här papper här så att de kan do this. Gud vad spännande. Men ja, han gick ner och hämtade så här, vad heter det? Ja, någon lampa för att det är inga lampor i taket. Och jag vågar inte gå ut i sovrummet när han är här. Så att, ja. Men gud, de har börjat spackla. Spännande. Okej, men nu, så här ser det ut. Jag behöver lite energi. Så jag passade på medan han gick. Typ måla taket tror jag de har gjort. Eller något. För här är det helt spacklat. Ja men det är taket som är målat. Jag ser det nu. Oj gud, det är massa färg där. Tack så att jag inte sett det. Jag måste kolla så att jag faktiskt inte... nej men jag gick ingen färg. Men alltså det här är ändå nice. Åh, så jag blir så glad när det är spacklat. Det är till och med bättre spacklat än ospacklat. Då är det... illa. Det här håller på att bli bra. Nu, han åkte på lunch nu så jag vågade ta mig ut i sovrummet. Jag redigerar en video under tiden. Så gärna måla här också. Inte där men där. Gud, det här blir jättebra. Okej. Så det är läget här nu. Det håller på att målas och grejas och ha sig och allt sånt. Och, ja. Jag bor helt enkelt i ett kaos just nu. Men det är trevligt. Det är ju bra att man liksom får lite så här, ja men ni vet, man bara känner att something is happening. Det värsta är bara det att min pojkvän börjar 2:00 så han kommer åka någon gång så här efter 1, mellan 1:30 där omkring. Och den här människan då kommer ju vara kvar här. Och jag har ju inte ens hälsat på människan ännu. Alltså jag vågar inte gå ut ur sovrummet när han är här så jag får panik. Jag kommer vara själv. Med den här personen. Men ja, det går säkert bra. Okej, nu åkte han precis och han har målat taken och alla väggar i hall och så här. Så att det är färdigt. Men grejen är, gud, alltså det här är så stelt. Jag vet inte, jag får bara så här panik för att grejen är bara det. Så här, jag vågade inte gå ut ur sovrummet. Vilket var så här... ni vet när man väl har gjort det stelt. Hade jag bara gått ut från början och bara sagt hej. Då hade jag inte tyckt att det var stelt sen.
Ah, jag hatar sånt här. Alltså, for real. Människor är det läskigaste jag typ vet ever. Nej, men alltså. Ah. Okej, okay, men då var min pojkvän tvungen att åka på jobbet. Vilket gjorde att han var själv här ungefär kanske 10 minuter, en kvart efter att min pojkvän åkte. Och det var jättestelt. Alltså så här, för att jag låg kvar inne i sovrummet. Och han höll på att packa ihop och grejer. För han blev precis klar precis innan min pojkvän skulle åka. Så att det var som bara packa ihop och det. Men vi sa inte ens hej då till varann. Förstår ni stelheten? Och han kommer ju imorgon igen. För att imorgon så är det ju så här. Tapeterna ska ju liksom på väggarna. Men förhoppningsvis är ju allting, alltså det blir klart imorgon. Vilket är nice ball. Sen är det, ja, så då slipper ju den stelheten i alla fall. Och kan få tillbaka soffan och hänga upp lampor och så. Men sen är det ju många andra saker som, den här renoveringsfrågan kommer inte sluta där. För att det är så många andra saker som ska till. Det ska upp nya grejer och saker. Så att ni ska få hänga med tills det är i stort sett helt klart. Men jag fortsätter vloggen imorgon när det här börjar ta sig. Herregud, vad stelt. Gud, vad gör jag? Jag fattar inte, jag får panik. Nu har de varit här hela morgonen, eller den här personen. Det var en annan idag, så jag behöver inte skämmas. Det var inte så, ja, ni förstår. Det var en annan person nu som kom. Men så här är det nu. Alltså det är verkligen white. Där har vi ju hur det var innan. Det var liksom så här grått. Ja, men ni ser ju där skillnaden. Boom till boom. Och jag känner bara, det här är så mer jag. Alltså jag är verkligen en person som gillar att ha så ljus som möjligt runt mig. Och jag vet inte om det kanske är en sån här grej från när jag typ, alltså här YouTube-sjuk. Typ. Jag vet inte, för att jag älskar när saker och ting är så ljus som möjligt så att det reflekterar bra ljus. Det känns bra det här, och han åkte på lunch nu, så att det är bara liksom det ovanför fönstret och den här väggen liksom kvar. Sen så kommer det vara klart, vilket är ju asnice, så att jag är supertaggad på det här. Och då kan man äntligen börja liksom putta tillbaka soffan och liksom go with life again. För att, alltså, det är så jobbigt att bo i en säng. För det var som igår när jag skulle gå och lägga mig. Jag bara så här. Det var inte ens skönt att gå och lägga sig. För att man hade legat i sängen hela dagen. Vilket gör att det var som ingen så här. Ni vet den här känslan när man lägger sig i sängen och bara, åh, gud vad skönt. Det finns ingen sån. Så att ikväll kommer jag få uppleva det igen. För att då kan jag sitta i min soffa. Men gud, kolla vad vitt det var runt mig. Fantastiskt. Nu är det tapetserat och färdigt och everything. Kritvita tapeter, vitt tak, everything is nice and balls. Det är även här. Gud, nu såg det gult ut bara för att det är gula lampor i köket. Men här är det också, alltså det är fullt med hål här. Alltså det är helt crazy. Så att finally så är det tapetserat. It's a new day. Och kolla vad jag har hängt upp. Alltså nu har jag hängt upp den här lilla tavlisen. Alltså den här tavlan har hängt med mig på riktigt i kanske 8 år eller någonting. Den är Picasso, och så är det en massa så här grejer. Den finns att köpa på Ikea, så det är inte antagligen så riktig Picasso. Utan det är väl så Picasso-printade bilder typ. I don't know. Alltså jag tycker ändå att jag blev ganska cute att liksom ha så här pallen där. Och så den där lilla tavlisen. Jag tycker ändå att det ger som en bra så här feeling. Nu såg det så högt ut bara för att det ser inte ut så här i verkligheten. Jag såg i kameran, så såg det ut som att en flera meter, men där inte. Så nu ska bara den här spegeln upp på väggen. Så kommer det hänga en tavellistlampa ovanför. Som gör att det kommer vara lite belysning. Och sen efter det så börjar faktiskt hallen vara klar. Vilket är nice. Jag tycker att det gav liksom lite hemkänsla. Men inte för mycket, för ni vet ju. Är man minimalist, eller ja, jag försöker bli mer och mer minimalist. Jag ska ha liksom inte för mycket saker. Jag vill inte ha, alltså jag vill liksom bara att det ska vara så här. Där är den, och den gör sin grej och är fin där. Resten behövs inte. Men jag gillar det här. Jag är nöjd med resultatet. Så nu kan jag sitta här och bara, hello. Nej, men okej. Men vi hörs sen när vi börjar liksom göra fler saker. För att den där ska ju upp.
de här tavlorna ska upp. Den här byrån ska bytas ut. Det är mycket som ska göras, men jag tänker att vi återkommer när det är dags. Jag är på rusten nu och jag hittar en jättefin matta. Look at this one. Alltså zinkfärgen. Alltså perfect. This is gonna be mine. Fast en större storlek. Så att det blir this one. I'm so tagged. Ni får se när jag kommer hem när jag lägger ut den här mattan. Och idag har jag också beställt, vad heter det? En sittpuff. Säg sammet. Och jag beställer sammetsgardiner. Alltså gud, this is gonna be so good. Nu håller jag på att rulla ut mattan här. Och så försöka få den så att den blir rätt så bruten. Det är det som är så jobbigt med mattor. Är att de är fula i typ en dag eller två. Innan de liksom blir fina. Men this is gonna be so pretty. Ser ni vad fint det blir? Alltså jag tror det här kommer bli jättebra. Nej Josef, tänk på Jesus. Och så kommer det komma en sammetspuff här. Det kommer komma mörka gardiner efter hela den där väggen som är upphängd i taket. Nu tänker jag bara ställa i ordning här så kommer det tillbaka när jag liksom har get this prettiness. Nej men alltså gud, ser ni kompisar på riktigt? Alltså hur nice blev inte det här? Alltså ser ni liksom visionen vad det här kommer bli? Det kommer komma en ny liten lampa dit för den där tänker inte vara kvar där. Sammetsgardinerna kommer komma upp på väggen där. Vilket gör att det kommer bli verkligen så här mörkrosa med gardiner. Alltså jag tror det kommer bli så bra. Puffen kommer hamna här. Som också är gråsa med puff. Och alltså det här kommer bli, alltså gud, se mig. De här tavlorna kommer komma upp på väggen där. Och alltså allting kommer bara liksom, det kommer bara flyta ihop allt. Alltså det kommer, alltså se mig hur bra det här redan börjar se ut. Jag är så nöjd. Det här kommer bli så bra. Nu har vi precis gjort så här i ordningsköket för att de här väggarna ska målas. Nu ser vi har spacklat lite grann. Och så har vi tejpat överallt så här efter kanten och så som det ska. Där är färgen så att allt det här ska nu liksom bara få en ny vit. För det var så mycket hål. Alltså jag vet inte om ni kan se. Nu är det här rakt men det ser ändå ut som att det är en knäl. Men här, alltså det var så stora hål i väggen så väldigt galet. Så nu ska vi måla det här. Så hela köket kommer bli helt prettiness. Ni ser det till och med. Ni ser skillnaden på taket och på väggen. Den där är typ mer gul än den där. Och jag vill ju mer ha den än den. Så där vill jag precis borra hålen nu här för att hänga upp this tavlor on this wall. Så nu hoppas vi verkligen att de här allihopa är raka. Så nu ska de dra upp på väggen. Så pray for me. And let God knows that I am existing with my tavels. Tavlorna lyckades komma upp på väggen. Alltså ser ni hur pretty. Gud nu är det så stökigt här. Jag ska visa. Jag ska städa direkt där. Liksom klart. Men ser ni vad nice. Och så kommer det hänga så här tavelbelysning ovanför dem så att det kommer bli så cozy. Och nu ska vi hänga upp de där tavlorna som har hängt här ovanför tidigare som vi har varit tvungna att ta ner för att vi tapetserar. Så de ska nu upp på den här väggen. Nu är de där back on track. Och de där är där. And this is really pretty. Alltså gud, I'm so tagged. Och här inne är det kaos. Men som sagt, det är målat här. Ja, men så nu är det bara liksom att få tillbaka allt som det ska vara. Städa och så. Det tänkte jag att jag ska göra ikväll. Men grejen är att, jag vet inte, jag tror jag börjar bli gammal. Men jag tror att jag fick, jag vet inte om jag fick ryggskott eller vad det var som hände. Men jag har jätteont i ryggen nu i alla fall för att jag lyfter min hund. Ja, jag tänker bara chilla lite. Sen tänker jag att jag ska städa i ordning allt. Okej, nu har jag äntligen fått hem grejerna här. Alltså, jag är så taggad. Det här är gardinerna och det här är puffen. Och jag vill verkligen se hur den här puffen är nu för att I really, really hope it works. Att det blir bra. Att det inte är något fel på den för att börja gråta. Nej, jag kanske inte gråta men att bli irriterad. Jag är taggad nu på att få ett bra hem. Oh my god. Gud. I'm so tagged. Ah, nu hoppas jag att den är så bra här. Men gud, får man ut den? Alltså den skulle vara jättefin här. Men den är... God. Kolla.
Ser ni det här? Det där är inte okej alls. Gud, nu måste jag skicka tillbaka den här puffen. No! Den hade varit så perfekt här, verkligen. Den var verkligen så perfekt. Jag får välja en annan puff helt enkelt. Okej, jag öppnade gardinerna också. Och de ser okej ut. Det här är så här gråa sammetsgardiner. Alltså, det hade varit den perfekta matchningen mot puffen och gardinerna. Men jag vet inte, för jag beställde det här från Jotex. Och jag såg i kommentarerna att folk hade skrivit typ så här. Att de hade haft problem med just en grå puff. Och det här var den sista puffen som fanns på Jotex. Alltså ni ser ju skillnaden. Alltså det här är ju konstigt. Det är till en flera stycken som har liksom fått den här defekta puffen. Och skickat tillbaka den. Och sen, för att jag såg i kommentarerna, var det en tjej som hade skickat tillbaka. Och så liksom ville ha en ny. Och fick tillbaka den här en gång till. Och så nu skickar tillbaka den. Så skickar de den då vidare nu till mig som beställde den. Man bara, är en puff som har skickats tillbaka några gånger, så är det ju fel på den. Fortsätt inte sälja den. Så alltså, jag blir jättebesviken. För den här puffen kostar ändå 1 500. Vilket är som så här. Man bara, hur tänker liksom Jotex i det? Att bara säga, okej, nej, men vi fortsätter sälja en puff som inte är som den ska för 1 500. Så det var en sak om de säger, okej, men det är en puff som är fel på. De lägger upp en bild och bara, den här puffen kostar, inte vet jag, en annan summa som billigare. Då hade jag kunnat förstå det. Men jag blir så irriterad också när det är den sista puffen som var grå. För alltså, ni ser ju liksom helheten som jag ville ha i rummet. Men ni ser liksom puffen ska stå där. De grå mörk samma gardinfärg på väggen där. Alltså jag tror det hade blivit top notch. Men tyvärr så måste jag returnera den här. Så jag blir så irriterad. Man kan inte göra så här. Vet ni någonstans vart det finns liknande puffar i den här färgen? Så ni kan skriva det till mig för jag skulle bli jätteglad. För jag verkligen sökt. Och sökt sådana här puffar. Men jag hittar inte rätt färg. Gardinerna ska i alla fall upp. Och så ska den här skickas tillbaka. Och ska väl någon annan stackare få den här puffen igen. Så det kommer bara gå fram och tillbaka i deras lager. Tills de verkligen inser. Alltså man, det, nej. Gud, jag blir så irriterad. Nu upp med gardinerna. And let's do this vardagsrum pretty. För vi har beställt såna här skenor som vi då ska sätta upp här uppe i taket typ. För att de är vägghängda de här skenorna, men vi ska ändå ha dem typ högt upp i taket så att gardinerna ska gå ända därifrån till typ dit så det bara täcker det här. Så att jag tror ändå att det kommer bli jättenice. Så vi har precis fått upp den här. Alltså jag kunde inte filma för att det här var mer besvärligt än vad jag trodde. Så att jag behövde all tankeverksamhet. Men nu hänger den här på väggen. Den är så här vägghängd, men jag hängde den liksom så att den ska vara, ja, det är typ finger emellan tak och skena. Så att jag tror gardinerna kommer bli jättebra. Och så går den precis så att den går dit. Så nu tänkte jag bara, åh gud, nu ska jag ner. Nej, men nu tänkte jag att jag bara ska sätta någonting i magen. Sen hänger jag upp gardinerna. Och så visar jag the end result, hur det blir här. Jag hoppas att det blir bra. De ser så himla pritt ut. Och vem blir inte taggad på ett par prittiga gardiner? Oh my god, gud, jag hade kunnat typ en kläder så här. Nu tänker jag testa, för att jag har aldrig hängt upp med såna här krokis här förut. Så jag sätter det där. Oj, herregud, smidiga jag alltså. Herregud, vad tunga gardiner. Åh, det här var ju rena rama styrkepasse. Okej, nu behöver jag en till. Gud, smidigheten. Where are you when I need you? Jag tror att jag ska fixa till lite här och bara puffa till och gosa till och så. Så återkommer jag när this is done.
I'm done. Alltså gud, jag hoppas verkligen att ni tyckte att det blev nice, för jag är verkligen supernöjd. Nu ska jag bara vara på mission efter att hitta en ny sån här freaking puff. Eller om jag kan ha den i sån naturvit beige-aktig färg, jag vet inte. Ni kan ju skriva ner det om ni tycker att jag skulle, att det skulle kanske passa med en sån naturbeige-aktig puff i sammet. Skriver ni det, eller så kan ni försöka om ni vet någon annan sida som har såna här puffar i den här modellen. Så ja, hör av er till mig, för jag behöver verkligen er hjälp. Men det här är the end result och jag är verkligen supernöjd. Jag tänkte att vi ska byta ut den här byrån och sen kommer det en ny pall och det ska bli lite annat tjuff, lite så här allmänt här i mitt hem. Så att jag tänkte, vill ni se en typ apartment tour när allting verkligen är 100% klart, så får ni jättegärna trycka på gilla-knappen så vet jag om det. Men jag hoppas att ni gillar den här videon, för gjorde ni det, glöm inte bort då att trycka på gilla-knappen, lämna kommentarer ner och tryck på prenumerera-knappen, så blir jag superglad. Och så ses vi igen i nästa video. Ni får det bra så länge. Hejdå!